pappapanelen. Ja, god morgon och välkomna. Mannen Martin och Bingo. Mm. Don't mind the hands. Nej. Aha. Ja, vi ska få lite fuktigare händer, eller mindre torra. Nej, det var igår med doktor Mikael, så du är här på fel dag. Okay. Ja. Var det barn och mat? Är det svårt, Martin? Var börjar vi? Om det är svårt? Ja, men alltså, ja, det är. Och vet du varför det är svårt för mig? Därför att jag är ju själv inte direkt hälsokällan när det kommer till mat. Alltså, jag lever ju på det, så här, hamburgare och pizza, kebab. Alltså, jag är ju snut. Jag är ju van att jobba liksom, där det inte finns några lunchställen öppen. Och så jag äter ju dålig mat. Jag har alltid gjort det i mitt liv. Jag är uppväxt på flingor och mjölk. Men du är lite periodare, va, Martin? Ja, på Instagram är jag det utåt sett. Så försöker jag på något sätt se ut som att jag lever hälsosamt ibland. Okay. Men, vad innebär det för dina barn? Ja, det innebär att mina barn naturligtvis inte får till exempel grönsaker hemma. Punkt. Vadå? Konsekvent? Nej, men jag äter själv inga grönsaker. Så när jag lagar mat till mina barn så innehåller det inga grönsaker på tallriken. Det är så. Men vadå, inte ens en liten futtig gurka? Nej. Nej, men alltså, på riktigt. Och det här säger inte om någon stolthet, utan jag skäms lite för det. Är det och här, ja, vad är det här? Ja, det här är ju för sig. Det här symboliserar mest att barn inte alltid är glada. Mm. Det här är morot i alla fall. Ja, här är ja, precis. Det här är ju barnmat. Det här är 2010 faktiskt. Charlie är 7-8 månader gammal. Han ser jätteglad ut. Ja, han vill inte ha den här maten, tror jag. Nej. Och vi sitter på golvet och äter. Vi har precis varit i Thailand och lärt oss att man sitter på golvet och äter. Nej, men alltså grejen är så här, jag är inget föredöme när det kommer till att faktiskt göra mat till mina barn. Utan de får ju husmanskost. Alltså, de får ju... Jag lagar ju mat, alltså det är ju falukorv och det är blodpudding. Käkar de samma mat som du käkar? Ja. Ja, så det är inte burkar och... Nej, utan det jag lagar till dem får jag. Men vadå, lagar du pizza och hamburgare? Eller du gör det inte? Ja, hamburgare gör jag ibland egna. Står med köttfärs och fixar. Aha, ja, absolut. Det gör jag. Jag tänkte att du gick och köpte snabbmat till dina barn. Ja, fredagar har vi, då har vi och onsdagar ibland. Ja, och torsdag. Då är det resterna från lunchen. Vi vandrar vidare till Manna och kollar hur läget är på din hemmaplan? Jag tycker nog, alltså det är ett väldigt tråkigt svar, men jag tycker nog det går ganska bra. Eller det har gått bra, men nu går det väl sämre och sämre. För min strategi har varit att det inte finns några alternativ, utan att det är så här mat som jag vill äta, som jag gör. Och så får de äta det. Det kanske är barnplågeri i och för sig, när jag tänker på det. Men så vi har liksom en middag, och då är det inte så att vi tar fram fiskpinnar och köttbullar också. Utan de får äta det jag gör. Och... Du är ju helt rätt ute vad gäller den här boken. Precis, ja. Men det har funkat väldigt bra med min... Ja, men perfekt. Med min äldsta dotter har det funkat väldigt bra med. För det har gjort att hon har blivit väldigt nyfiken och vill så här, pröva olika specialgrejer. Men däremot... Ja, ni ser, hon äter ostron där till exempel. Oj! Oj. För jag tror så här... Har du någon bild när dina barn äter mat? Ta ostronbilden. Det är skillnad på... Jag tror det som jag lyckas göra med henne är att det har blivit hennes superkraft. Alltså hennes superkraft är att pröva läskiga grejer. Så till exempel ostron, hon tyckte inte att det var gott. Men hon skulle äta det för att hon tycker det är coolt själv att hon kan göra såna saker. Men den yngsta dottern, hon är mer som en rebell som vill liksom gå emot vuxenvärlden och bara visa att hon hatar all mat som inte är typ kött. Hon gillar bara kött. Bra tjej. Men då får hon ändå inget annat, utan du... Nej, då får hon ju äta kött. Alltså det är inte som att hon måste sitta kvar eller så här, nu måste du pröva det här, utan hon får ju en tallrik med olika grejer. Och så får hon äta det hon vill ha. Tyvärr så är det bara kött. Aha. Men det är ju inte olika maträtter till olika barn. Nej. Nej. Mm. Hur är du då, Bingo? Bingo. Nej, men jag ser ju två liksom, uppdrag här. Dels så ska man ju få ihop middagen och sen ska man ju få barnen att liksom sitta ner och äta och allt det där. Va? Men när vi pratar om vad man äter, så jag är ju uppvuxen på en gård i en liten stad och jag umgicks ju med våran mat innan vi åt den. Så att vi hade ju grisar som vi låg och kliade på hela sommaren och sen så döpte vi dem till olika namn från Dallas. Och sen åt vi upp dem. Sen åt vi upp dem. Och då satt det? Ja, men det var en... Det är ju jäkligt... Kliddade i Dallas? Ja, men då åt vi Ovasfällen. Hon var en glad gris och vilken god julskinka det blev av henne. Och sen hade vi ju små lamm och så hade man ju höns och så fick man ju ägg. Så det här med liksom närproducerad och äta bra mat. Jag hatar ju snabbmat och processad mat och allting. Men har du lyckats få in den principen i ditt eget hem då?
Ja, det har jag gjort, men jag tycker ju att det jag gör är att jag försöker alltid hitta liksom genvägar, så att jag försöker alltid, ja, men som till exempel på den här bilden så ser man ju att de ska äta köttbullar, potatismos, så ska det ju vara liksom, då ska det inte vara några frysta halvfabrikat, utan då finns det ju ställen där du kan gå och köpa. På Södermalm så finns det ett utbud. De är ju väldigt intresserade av ekologisk och bra mat liksom. Men tidsperspektivet då, Bingo? Har du alltid tid att stå? För det tar ju längre tid. Men då går jag ju och köper till exempel, det finns ju en restaurang på Södermalm som bara gör köttbullar. Och då går man ju bara in och köper och sen värmer. Men du, den här bilden vi ser bakom oss här har du fan inte stått och lagat. Men där är ju mat. Det är från en annan favoritställe på Söder. Men här, den här bilden gjorde jag faktiskt för att min syrra var så arg för att vi satt och hon tycker inte att man ska sitta och äta middag framför tvn. Så att det här var bara en, då sa jag till ni ser grabbarna är ju lite besvikna att de inte får sitta och äta middag framför tvn. Så man ser ju på dem att det här var inte riktigt det de hade tänkt sig. Nej, men det är en klok invändning. En sak ändå, att, alltså, det här som du säger, att genvägar är så bra. Alltså att vår föräldrageneration har så dåligt samvete hela tiden. Och att man inte ska vara det. För det är ju en otroligt bra grej att det finns barnmatsburkar. Det finns ostron som bara är färdiglag. Ja, kan öppna, det finns saker som man kan köpa. Det finns här frysrätter. Det är ju bra. Ja. Och det går att göra att det finns också nyttiga och bra genvägar. Exakt. Men jag är inte orolig. Alltså med maten måste jag säga det, för att jag fick frågan förut här om man är orolig att barnen inte får i sig mat. Ohälsosam är du. Ja, jag är ohälsosam. Men jag är framförallt inte orolig med barn som det här med vad jag ger mina barn för mat. Eller om jag ger dem mat överhuvudtaget. För det är det här du vet på månaderna när barnen är, jag är inte hungrig. Och så ska de gå iväg och så här. Och det är så här, är man inte orolig? Nej. Barn dör ju inte. Alltså det är så här, och jag själv är uppväxt på väldigt dålig mat. Sorry mamma och pappa. Men alltså det, och jag, kolla på mig, hälso. Kolla den här kroppen. Men däremot så får de ingen energi om de inte äter. Nej, och det är det jag menar. Och därför brukar barnen, de fattar inte att om inte de äter frukost kommer de bli trötta och griniga och så här. Och då, som jag sa förut, jag har ju den här, att min lilla favorit man gör. Två pannkakor in i mikron, puff. Sockersylt, morgon, god morgon, nu går vi till skolan. Alltså det, och jag mår så illa varje gång jag gör det själv, för jag vet ju att det där är bara snabba sockerhalt och det funkar ju inte. Men jag undrar, det är skolan som tar smällen sen. Ja, skolan tar smällen sen, sa alla lärare. Men gillar de grönsaker? Det är bara det att du inte så här är det. Som med allt annat så har jag ju även mina barn två stycken mammor som är fantastiska och som är jätteintresserade av mat. Ah, du lämnar över allt på kvinnorna. Ja, det är klart. De får ta liksom maten och kosten på något sätt. Mycket skrovliga naglar och alla så undernäringstecken, så kommer de dit. Och så kommer de till mig och så är de glada och röda om kinderna igen. Ja, roliga pappan alltså. Ja, lite grann. Okay. Ja, mannen, du sammanfattar det här med mat och barn. Vad är den viktigaste grejen? Jag tror att det viktigaste är att man inte håller på att tjata och göra det till något ångestfyllt. Mm. Det håller jag med. Servera mat som är så bra som möjligt, men håll inte på att tjata. Okej, Martin? Nej, jag håller med. För barn dör inte av att de inte äter, så tvinga dem inte i mat, utan de klarar det. Ja. Mm. Och jag tycker att man ska ge barnen en bra start, att man inte ska ge, alltså jag tycker att det är dumt av Martin att ge dem så massa socker och skit och halvfabrikat, för att jag kan ju bara se till mig själv, jag äter ju aldrig smågodis, jag är helt ointresserad av socker och allting, men man skapar små sockermonster. Jag har större armar än vad du har. Kan vi avsluta med en handuppräckning då? Mat framför tvn, vilka tycker att det är bra? Ja, fy 17, absolut. Ja, och med barnen också. När producerad mat framför tvn. Yes. Tack så mycket. Okay. Tack så mycket. Mycket begripligt, eller hur? Han sönder den också, den här polisen också. Och det ser så läskigt ut, den där handen nu.